Välkomna hit, Miljöpartiets språkrör Gustav Fridolin. Tack så mycket. Och Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson. Tack, tack. Senast igår så sa du återigen att Miljöpartiet är ett extremistparti. Vad menar du med det? Ja, vi har inslaget här att vi har en rakt motsatt uppfattning i försvarsfrågan, där att Miljöpartiet vill ha ett icke-våldsförsvar, som man säger. Man ska försvara sig mot ett angrepp med ett icke-våldsförsvar. Det menar jag är en extremistisk uppfattning. Man är motståndare till fängelsestraff generellt. Man vill ha mer genuspedagogik i förskolan. Och så har vi invandringsfrågan naturligtvis, där Miljöpartiet är det mest extrema partiet. Man vill ha en i princip fri invandring. Den politik som man driver på, man drev på Göran Persson med den här amnestin för illegala invandrare. Nu driver man på alliansen på olika sätt för en i princip helt fri invandring. Det är en extremistisk politik. Ja, det är klart att det spelar roll vem som blir tredje störst. Jag menar, vi är ett parti som alltid har vår utgångspunkt i barnens framtid och vad som är det bästa för barnen. Att ha en trygg miljö att växa upp i, att vi tar tag i klimat- och miljöutmaningen. Lika förutsättningar för pojkar och flickor, vilket tydligen provocerar Sverigedemokraterna. Fred, ja det är helt sant att i våra gamla partiprogram så brukar det stå om icke-våldsförsvar. Om man går bak i vår historia så fanns det en radikal pacifism. Går man bak i Sverigedemokraternas gamla partiprogram så fanns det istället en radikal rasism. Så på det sättet så visst, vi är varandras motpoler, och det parti som blir tredje störst kommer ju, om det är så att de två största partierna sneglar mycket på varandra, att avgöra vilken agenda som finns i politiken efter nästa val. Blir det vi som växer så kommer mycket av debatten handla om just detta, vad som är viktigt för barnen. Blir det Sverigedemokraterna som växer så är jag rädd för att fler partier kommer följa efter deras agenda. Radikal rasism, säger Gustav Fridolin. Ja, det finns ju inga sådana exempel. Men det jag tycker är historiska det partiprogram. Det var du som började plocka upp våra historiska partiprogram. Ja, som är några månader gammalt. Ni ville ha ett icke-våldsförsvar. Det är inte särskilt länge sedan ni ville det. Nu är försvarsfrågan oerhört aktuell. Och det skulle vara väldigt intressant att se hur man tänker kring de här frågorna idag. Men invandringsfrågan är ju det centrala här. Det är ju liksom det, ni är idag framförallt ett parti som driver på för en väldigt mer eller mindre helt fri invandring. Vi vill ha en kraftigt begränsad invandring, därför att vi menar att den invandringspolitik som ni driver på för att alliansen också ska driva, den splittrar Sverige, den skapar segregation. Och du talar om att det ska vara bra för barnen. Jag menar att barn i vårt land, de ska ha möjlighet att växa upp i ett tryggt och stabilt samhälle. Och den politik, den extrema invandringspolitik som ni ligger bakom, den skapar ett otryggt, segregerat samhälle istället. Ja, det är helt sant att våra rötter är i fredsrörelsen, och idag vill vi snarare än att satsa på nya stora vapensystem kanske se till att vi bemannar vårt försvar, att man får över pengar på det sättet. Vi kan inte prata om flyktingfrågorna utan att försöka ta in det som händer i Syrien. Den här helgen är 3 år sedan det kriget bröt ut, och vi har fullständigt misslyckats med att stoppa ett krig där kemiska vapen används mot barn och miljoner av människor tvingas på flykt. Några av dem har kommit till Sverige. Och då är jag väldigt stolt över att Sverige ställer upp för dem. Hemma i min by, i Vittsjö, så när flyktingarna kom så samlar man in kläder, skor, firade jul med barnen för att de skulle ha andra barndomsminnen än krigets helvete. Och när ni nu säger att 9 av 10 flyktingar ska skickas tillbaka, så säger ni ju i praktiken till Vittsjöborna att de som ni kämpar för ska få möjlighet att börja sina liv i Sverige, de ska skickas tillbaka. Jag tror inte ni har Sverige med. Vi säger inte att 9 av 10 flyktingar ska skickas tillbaka. Det vill säga att vi måste minska invandringen ordentligt. Ja, ni lägger man ju hjälper, en budget. Man hjälper flyktingar bäst tillbaka. På plats i de områden där de här miljoner flyktingarna som du talar om finns. Så hjälper man flyktingar allra bäst, så är det. Prioriteringar. Regeringen aviserar nu skattehöjningar. Man vill göra det dyrare att köra bil. Man vill göra det dyrare att spara. Man vill göra det dyrare att studera eventuellt. Vi vet inte riktigt. Av de 10-tals miljarder som man ska ta in på de här skattehöjningarna så kommer den absoluta största merparten att gå till ytterligare invandring. 19 av 21 miljarder är kopplade till invandringspolitiken eller integrationspolitiken. Det är ni som driver på i Miljöpartiet för att den här extrema invandringspolitiken ska fortsätta år efter år. Och vi vill göra precis tvärtom. Vi vill föra en ansvarsfull politik. Det här stämmer ju inte. Alltså en miljon av de flyktingar som flytt ifrån Syrien är idag i Libanon. De allra flesta finns i närområdet, men några kommer också till Sverige. Och då har vi ett val om vi ska ställa upp för dem eller om man ska försöka skicka tillbaka människor till krigets helvete. Ja, jag vill ställa upp för de miljoner flyktingar som finns. Det finns det ju 40 miljoner det flyktingar runt om i världen som du inte hjälper genom att ta hit några tusen till Sverige. De hjälper vi genom att rikta resurserna till de områden sist vi hade en biståndsdebatt i riksdagen, så var det ju Miljöpartiet som drev på för att vi skulle ha ett bra och effektivt bistånd så att länder kan
utvecklas mot utveckling så att man slipper ha den här fattigdomen som gör att människor behöver fly och kan hjälpa flyktingar i deras närområde. Men det motsäger ju inte att när några kommer hit så måste vi hjälpa också dem. Och det här är ju en sak som jag har väldigt svårt att förstå och få gå ihop i Sverigedemokraternas politik. Att å ena sidan så vill man inte att flyktingar ska komma till Sverige. Men å andra sidan vill man inte göra någonting åt det som gör att människor tvingas fly. Ni är snart sagt det enda partiet kvar som försvarar svensk vapenexport till ett land som Saudiarabien. Ni går till EU-val på att man inte inom EU ska sätta upp mål för att minska klimathotet. Trots att vi vet att det just är klimathotet som spär på torka, svält, krig och konflikter som tvingar människor att fly. Faktum är, Gustav Fridolin, att vår flyktingpolitik hjälper väsentligt fler flyktingar än din flyktingpolitik. Samtidigt som vi tar ansvar för vårt eget land. Den politik som ni har drivit, den har fullständigt trasat sönder det här landet. Så ser det ut idag. Verkligheten Sverige idag är ett splittrat, segregerat samhälle. Invandringen kostar massor med pengar som vi borde kunna använda till att utveckla välfärden istället. Samtidigt som vi hjälper flyktingar. Tror du alltså att ett mer svensk vapenexport till länder som Saudiarabien och ett EU som helt slutar engagera sig för att minska klimatförändringarna. Jag menar, vi måste ju driva en klimatpolitik så vi kan se våra barn i ögonen. Om hela världen skulle släppa ut som vi gör i Sverige och EU skulle vi behöva ett par jordklot till. Det fungerar inte. Och klimatförändringarna leder till svält, det leder till krig och katastrofer som gör att människor tvingas fly. Tror du ett EU som inte står upp för klimatförändringarna och ett Sverige som fortsätter exportera vapen till Saudiarabien kommer bidra till färre flyktingar? Jimmy Åkesson, jag vill låta mig bara fråga. Varför vill ni inte att Sverige och EU ska gå före när det gäller klimatpolitiken? Alltså Sverige släpper ut lite drygt 1 promille av de globala koldioxidutsläppen. Och det är klart att vi ska ta vårt ansvar. Men klimatpolitiken måste bygga på nyttomaximering. Klimatpolitiken måste bygga på forskning och utveckling. Det hjälper inte den globala situationen att vi straffbeskattar människor som bor på den svenska landsbygden. Att vi gör det dyrare att köra bil som ni vill. Att vi gör lastbilstransporterna dyrare så att det blir dyrare att köpa mat för de människor som bor utanför storstadsområdena. Där Gustav Fridolin förvisso själv bor, men väldigt massa människor bor inte i de storstadsområdena i Sverige. Man bor på landsbygden. Då är man beroende av sin bil, man är beroende av att kunna handla mat till rimliga priser. Och där har ni ett oerhört stort problem med den enorma skattechock som ni lägger på vanliga människor och på svenskt näringsliv. Jag har väldigt svårt för politiker som tror sig kunna stå i tv och säga lite vad som helst för att locka väljare. Oljepriserna i världen stiger och det gör att bensinen är dyr. Men inte ens Sverigedemokraterna kan ju hitta på ny olja i världen. Ska man kunna bo där bensinen behövs, ska man kunna bo där bilen behövs, bortom oljeberoendet, ja då måste vi börja tillverka våra egna bilbränslen i Sverige. Men ni vill höja koldioxidskatten, ni vill göra det dyrare att köra bil. Ja, det är klart att det ger fler jobb i Sverige om vi börjar tillverka våra bilbränslen på svensk landsbygd istället för att köpa olja från skurkstater. Och därför står vi för, en klimathundring mer i månaden för normal bensinbilist som går till att bygga ut kollektivtrafiken där den funkar, se till att man har tåg att lita på och börja tillverka våra egna bilbränslen i Sverige. Men en klimathundring som du kallar det i genomsnitt, det slår ju framförallt mot den som bor på landsbygden och slår mot låginkomsttagare. Den här normalbilisten finns ju inte på landsbygden. På landsbygden kör man mycket mer bil. Man är beroende av bil. Man måste kunna ta sig till jobbet, man måste kunna skjutsa ungarna till skolan. Ja. Man kanske måste köra jättelångt bara för att kunna tanka. Och det måste man kunna i framtiden också. Men jag vill att man ska kunna bo i Vittsjö även efter oljesamhället. Och ska vi klara det, då måste vi börja tillverka våra bilbränslen här. Vår hundring är räknad på någon som har en ganska gammal bil och kör 1500 mil om året. Den hundringen går till att börja tillverka bränslen i Sverige. Du står här och säger att vi ska lösa miljöproblemen genom att sänka bensinpriset. Nej, och då oljan är på väg att ta slut. Jag har sagt att under en fyraårsperiod så höjer ni miljöskatten med nästan 50 miljarder på en fyraårsperiod. Ja, det handlar inte bara om bensinskatten, det handlar om lastbilsskatt, det handlar om flygskatt, det handlar om skatt även på klimatneutral elproduktion som kärnkraft och vattenkraft. Ni chockbeskattar svensk landsbygd. Ja, vi vill ha en klimatpolitik där vi faktiskt kan se våra barn i ögonen. Ska vi fortsätta släppa ut som vi gör idag så måste vi ha ett par. Men det är ju inte våra utsläpp just då. Det håller inte. Ska vi fortsätta? Vi måste ha ett globalt perspektiv på det här. Skulle världen släppa ut som man gör i Sverige så skulle vi behöva ett par jordklot till. Sverige håller på att missa 14 av 16 miljömål. Det handlar om
luften våra barn andas, det handlar om livet i haven, det handlar om djuren i jordbruket, det handlar om gifterna i barnens leksaker. Vi håller på att missa dem om vi inte börjar föra en ordentlig. Och det hjälper vi genom att straffbeskatta svensk landsbygd och svensk näringsliv. Ni går ju till ett EU-val. Ni går till ett EU-val på att EU inte ska anta, att ni ifrågasätter om EU ska anta några mål om utsläppsminskningar. Jag tycker det är helt snett. EU måste ju EU på 20% målet, men det är inte, vad ska vi då använda EU? Vi måste ha ett globalt perspektiv. Det är klart att vi ska ta vårt ansvar, men framförallt så måste vi använda de resurser vi avsätter för klimatpolitik på ett effektivt sätt. Och då är inte det mest effektiva att straffbeskatta svensk landsbygd. Det är inte att ersätta redan klimatneutral elproduktion i vattenkraft och kärnkraft med ineffektiv vindkraft. Båda två, jag måste gå in och avbryta där. Vi kommer nog inte så mycket längre. Tack för att ni kom hit till Agenda.